Vi ska prata om Sveriges enda komiker utan hår på kuken. Nej men jag måste säga att jag tycker att Björn är... Jag vill inte vara liksom hård och elak sådär. Jag tycker det är fantastiskt att få vara här och hylla den person som kanske förtjänar det minst i hela Sverige. Jag tycker att det känns stort att jag får vara med. Men det, jag tror att det är så här, Björn, att när du blir vuxen, då kommer du förstå att de flesta människor jobbar varje dag. Och de har ganska mycket tyngre jobb än att berätta roliga historier i 20 minuter. Men visst, absolut. Det är stort. Björn har fått hela Sverige att tro att det är humor och mima till Hathaway. Frågan är inte what is love. Frågan är väl what is funny. Jag fattar inte. Ett livsverk, Björn. Alltså det är den typen av ironi som man bara kan få för sig att den är kul om man har lyssnat för mycket på Henrik Schyffert. Alla vi andra har fattat att den ironin var ute redan när du föddes. Släppa en DVD som heter Ett liv. Varför kunde du inte bara släppa en tom DVD som man kunde fyllt med något kul? Vi kan väl sammanfatta det så här. Du är ju den mest överskattade komikern sen Jonas Gardell. Det är helt klart. Och likheterna är slående. Jag menar, han är också bögig, flamsig, intetsägande, älskad av journalister och hatad av oss kollegor. Så att det är ju en tung mantel och axlar.